All right, så det är så här. Att jag har skrivit lite grann med en coach. Och väldigt uppfriskande måste jag säga. Så det jag brukar få höra, det är att jag är väldigt lean. Eller brukar med senaste tiden, om man säger så. Så jag får höra, ja, det är lean, bulka liksom. Du borde bulka. Och jag kan min fysik, hyfsat i alla fall. Och jag vet om att jag är inte så lean som jag ser ut. Alltså ibland kan det vara en illusion att jag ser mer lean ut än vad jag är. Och jag håller fettet på vissa specifika ställen. Så jag håller inte fettet jämnt över kroppen. Så jag skickade bilder till en coach. Och frågade, tror du att det är rimligt att jag tar mig i form på 11 veckor? Och när han såg liksom det jag skickat direkt. Så det var liksom typ samma sekund som jag skickade så stod det visat. Och sen fick jag inte svar. Och det är ju, ska man säga, då blir man ju lite så här lagom nervös. Alltså jag tänkte att han kanske tar sin tid, vill liksom fundera på hur han svarar och så vidare. Det är ju fullständigt rimligt så. Men när det gick lite tid, då blev det lite så här. Det kanske är lite gränsfall ifall jag kommer hinna ta mig i form på 11 veckor. Eller 10 veckor blir det. Nu säger jag virrig. I alla fall. Han svarade sen. Ju, att han gillar inte projekt på kort tid. Alltså så här, ta det i form snabbt. Vilket jag menar, vilken coach gillar det? Alltså jag menar, det är typical scenario alltid. Atleten går till coachen några veckor innan tävling och säger, hej, jag behöver hjälp. Och coachen säger, ah, jag hade egentligen velat jobba med dig i en off-season först. alltid har alltid velat jobba med dig i en off-season först. Och så är det alltid, och det är självklart. Det är klart som fan att coachen hade velat jobba med dig i en off-season. Lära känna din kropp, stegra upp din ämnesomsättning och allt det där. Så det är ju liksom inget konstigt med det. Sen att det sällan är så i verkligheten, det är ju en annan sak. I alla fall, han sa, är det möjligt att ta dig i form på 11, på 10 veckor? Jag vet inte om jag säger 11. Är det möjligt? Ja, men du kommer behöva lida. Och det är inte säkert att det kommer gå. Så det är inte säkert att jag kommer kunna ta mig i form. Och om jag ska kunna ta mig i form så kommer jag behöva lida. Så hur påverkar det min egna tankegång? Egentligen ingenting alls. Utan jag tänker att ja, men jag kör mot och sen så får jag lida. Liksom. Och sen så får vi se ifall det blir någonting eller ifall det inte blir någonting. Men jag kör som om jag ska tävla. Och ifall det är så att jag inte hinner i form, då är det jävligt tråkigt att jag inte hinner i form. Men jag tror ändå att jag kan hinna i form. Alltså jag tror att jag kan hinna i form och att jag kan göra en tävlingssatsning. Kommer jag behöva lida? Ja, alltså man behöver alltid lida för en tävlingssatsning. Alltså ska man bli riktigt jävla hård, då behöver man lida. Men hur mycket kommer jag behöva lida? Det är egentligen det som är frågan. Och jag kommer nog behöva lida en del. Så är det. Men det ändrar ingenting. Utan nu känns det som att nu kör jag mot tävlingen. Och får se hur det blir helt enkelt. Om det blir en tävling eller inte. Men jag tror också det är en sån grej. Alltså en kille jag skriver med. Jag tänker inte säga vem det är. För att vi har bara liksom småsnackat. Vi har skrivit lite grann tillbaka. Men han är inte min coach om man säger så. Blir han min coach? Kanske. Om jag ska skaffa en coach så tror jag att det kommer bli honom. Och varför är det så kanske liksom? Varför inte bara hålla käften, skaffa en coach som alla andra och sen bara köra till tävlingen så som man borde göra? Och om vi säger så här, jag är lite grann som jag är. Jag vill inte att han ska jag vill inte att han ska vända upp och ner på allting jag gör. Det är egentligen så simpelt att, och jag tror att det behöver inte alls bli så. Men jag känner inte heller att liksom, om vi säger så här, om vi kollar på träningen först. Jag tränar ju på känsla. Alltså jag kan köra mycket volym vissa pass, lite volym andra pass, tunga vikter vissa pass, lätta vikter andra pass. Eller lätta vikter kör man väl aldrig, men medeltunga vikter. Och jag vill inte att han helt plötsligt ska komma och liksom bara, ja men här har du ditt träningsprogram och så här ser det ut, så här ska du köra härdan efter. Och då kommer man säga, ja men tror du inte att du kommer tjäna på det? Kommer jag inte tjäna på det? Och för mig är det lite grann så här. Du tar inte en gehörmusiker
en begåvad gehörmusiker som spelar på känsla, som är skitduktig, och säger nu ska du spela de här noterna. I min värld så är det inte så man gör. Det är sånt jävla slöseri på gehörmusikerns talang och skicklighet och förmågor att säga att nu ska du spela de här noterna. Och lite grann samma sak känner jag med min träning, att jag är väldigt liksom in tune med min kropp. Och jag vill inte att det ska stå i loggboken att idag ska jag köra knäböj till exempel. Nu tror jag inte att han skulle sätta mig på knäböj, men jag vill inte att det ska stå i loggboken. Idag ska du köra den här övningen, du ska slå den här siffran och så här många reps. Och nu måste jag köra det, även ifall... Nej, jag vet inte. Det känns som att... Det känns suboptimalt. Och då kan man tänka så här, kan inte coachen förstå då att ja, men det är liksom suboptimalt? Jo, jag tror absolut han hade gjort det. Men samtidigt, en coach vill kunna kontrollera alla variabler. Alltså en coach vill veta vad som händer. En coach vill veta liksom... Ja, men de vill veta allting. Och en coach... Hur ska man säga? En coach vill inte att... Om jag säger så här, ja, men nu går jag över och tränar lite mer volym till exempel. Det första coachen kommer tänka, ah, sänker du vikten och börjar träna som en pussy nu? Det är det första en coach kommer tänka. Och jag förstår att de tänker så. Men jag vill inte ta bort möjligheten att kunna ändra på min träning. Och i mina ögon... Att säga att nu kör du det här träningsprogrammet fram till tävlingen och så här tränar du. Det är lite grann som att säga så här, nu kör du det här kostupplägget fram till tävlingen. Vi ändrar ingenting, nu är det det här kostupplägget. Det är korkat, det är efterblivet. Vi vet inte hur min kropp kommer se ut eller kännas eller må om 2 veckor. Varför ska vi då spika fast en kostschema? Om vi säger så här, det tror jag alla fattar. Att vi vet inte hur min kropp kommer se ut om 2 veckor, därför ska vi inte spika fast ett kostschema. Däremot tror jag inte att alla tänker likadant med träningen, att ja, men jag vet inte hur min kropp kommer kännas om 2 veckor. Hur ska jag då veta hur jag ska träna om 2 veckor? Hur kan vi då sätta upp ett fast träningsschema för hur det kommer se ut om 2 veckor när jag inte vet hur min kropp kommer vara då? Så det är egentligen de där bitarna. Och jag tror att han, om jag kör med den coachen som jag nu är inne på, jag tror att han kommer förstå allt det här. Jag tror att han kommer vara jävligt fucking frustrerad på mig. Jag tror att jag kommer vara en jävligt jobbig atlet att jobba med. Jag tror han kommer känna att jag är en sån atlet som man borde ta dubbelt så mycket betalt av. Varför det skulle vara krånglig. Men it is what it is liksom. Och sen ifall det inte går, då går det inte liksom. Men, och sen om vi säger så här. Bass är ju också inne på att tävla. Och Bass känner så här. Att... Bass är inte så... Bass har liksom noterat en trend inom bodybuilding. Att man ska ta alla de här kosttillskotten för att skydda hälsan. Och sen så får man absolut inte röra något annat anabolt preparat än Mastron och Primo. För att allting annat fucking dör av. Eller hur? Det är den trenden som Bass har lagt märke till. Och sanningen är att Bass gillar andra preparat. Mycket. Och då är det lite så här... Bass känner inte för att det ska komma någon och med pekfingret och bara säga nej, ajabaja, så ska du inte göra. Och nu så måste du köra Primo. Som kostar, by the way, typ 250 gånger mer än allting annat. Eller Primo och Mast, men de kostar väl typ lika mycket. Men jag menar, det är dyrare preparat, eller hur? Och är det lika anabolt eller inte? Jag vet inte, vi behöver inte gå in på sådana här detaljnördfrågor liksom, men... Idén är att Bass gillar att köra lite annorlunda än vad trenden säger just nu att man ska köra. För det finns alltid trender. Och Bass följer inte trenden just nu på vad som gäller inom bodybuilding. Och Bass är inte så taggad på någon annan ska komma med pekfingret och läxa upp honom. Och by the way, så det är en sån här moralsak nu. Alltså att coachen måste ta hand om sina atleter och hälsan går först och så vidare. Men det är klart som fan att hälsan går först. Men... Om Basto skulle berätta för sin coach att han kör lite EQ, kommer coachen då bara, oh my god, du är snart på dialys, dina njurar kommer fucking trilla ut ur ditt rövhål, du är fucked mannen. Ni förstår vad jag menar, eller hur? Så att Bass känner inte för att få pekfingret och bli uppläxad. Det är vad Bass har att säga liksom. Bass vill inte bli uppläxad på det sättet. Och... Som jag sa innan, en coach vill veta alla variabler. Så att ifall Bass skaffar en coach så kommer coachen få veta what's going on. Och Bass känner inte för den biten. Och ännu värre,
tror jag inte att det skulle vara så här. Men man kan säga så här att erfarenheter från andra coacher och så vidare är att shit doesn't stay with the coach always, utan det passas vidare. Så att jag vet ju om att, jag menar, det är ju förmodligen inte bara en person som kommer se mina formbilder till exempel, om jag skickar dit, utan det känns som att det. Och då känner jag så här, om Bass till exempel rent hypotetiskt gillar att köra högt testo och hela och ingen annan gillar att köra, eller sanningen är att det är så här science based health moral community, att de gillar inte högt testo. Kroppsbyggare i verkligheten gillar högt testo. Och om han då är en kroppsbyggare i verkligheten, Bass. Jag hoppas att ni hänger med på tråden nu. Om Bass gillar högt testo, ska han då bli uppläxad för det? Nej, jag vet inte. Det är lite grann så här. Det är en balansgång. Men jag tror att jag kommer gynnas av att skaffa coach oavsett. Men att för min del kommer det bli en sån sak att han kommer inte kunna programmera mig som en robot. Och det där frågan är, kommer han ens vilja ha mig med att göra då, ifall han inte får bestämma och styra? Å andra sidan då kan man ju säga så här, ja men om jag bestämmer och jag gör mina drag och jag kör, alltså så här, jag lyssnar på det du har att säga, men ifall jag inte vill byta, om jag liksom vill ha kvar min nötfärg så inte vill byta till kyckling. Och jag bestämmer då, ja men det är det jag gör, för att du är min coach, vi passar, du vägleder mig, men ifall jag inte vill så är sista ordet är liksom på mig, eller hur? Om det är så jag tänker då, då är det jag som tar ansvar för mina resultat, eller hur? För det är jag som bestämmer. Medan någonstans nu känns det som att vissa coacher, de vill styra sina atleter som att de vore robotar, programmera allting exakt, så här ska du göra, så här ska du göra, så här ska du göra, och sen så missar de sin peak och någonstans var det atletens fel. Eller hur? Och någonstans får man bestämma, ja men vem håller ansvaret? Och då är det så här, jag vill hålla ansvaret, men jag vill också vara den som gör mina beslut. Och ja, coacher fucking hatar människor som mig. Och jag förstår dem, för att ifall jag är coach, nu är det så här, då, om jag hjälper någon, alltså någon av dem jag hjälper, om vi säger att jag hjälper en kille, jag möts, alltså jag är alltid fram och tillbaka. Det är inte bara så här, nu ska du göra det här och följ det här som en robot, utan det är alltid fram och tillbaka, eller hur? Men det är klart att det är mer krävande med någon som hela tiden ska ifrågasätta eller som hela tiden vill göra det på sitt sätt. Det är klart att det är mer krävande. Det betyder inte att det blir sämre. Det betyder bara att det tar mer tid för mig att pussla om hela strukturen i mitt huvud. Och så är det bara att ifall den personen vill ha en viss sak på sitt sätt, då kan det ändå att vi behöver ändra 4-5 saker på annat håll för att få det att funka. Och absolut, det funkar liksom. Vi kan få skiten att funka. Det är bara det att det är mycket mer jobb. Men det är fan, å andra sidan så är det ju fucking coachens, det är liksom coachens fucking jobb någonstans. Och lyssna, jag vill inte att folk ska misstolka detta nu, för att som att jag vet exakt vad den killen jag snackar med hade velat göra med mig, alltså med mina upplägg och så vidare, för det vet jag inte. Jag kan bara säga vad jag misstänker och vad jag tror. Jag kan också säga att om jag tror att det hade funnits någon annan som hade gjort det bättre, så hade jag gått till en annan som jag tror kan göra det bättre. Men jag går faktiskt till den personen nu som jag tror kan göra det absolut fucking bäst. Såklart, eller hur? Varför skulle jag välja någon annan? Så killen jag går till nu, om jag kör med den här coachen, då fucking kör vi. Och det handlar inte om, alltså det handlar inte om det här med pengar egentligen. Alltså det är klart så fan att pengar är en faktor, eller hur? Men det finns en anledning varför jag inte tänker ta en massa överprisade kosttillskott för mina organ som redan mår fucking bra. Eller hur? Så pengar är visst en faktor, men om jag skaffar coach eller inte hänger inte på de pengarna som det kostar i månaden, utan det hänger på ifall det känns som att det blir rätt. Känns det som att det blir rätt, då kör vi. Känns det som att du vet, då kör vi inte. Men jag tror, alltså, han killen, han som jag liksom funderar på, eller som jag snackade med, han är fucking kompetent och han är fucking smart. Alltså han vet vad han fucking sysslar med, eller hur? Frågan är bara där att, ja men, nej, jag tror att han, alltså, jag hade inte skrivit med honom från början ifall jag inte hade trott att det blir helt och hållet rätt. Jag är bara en sån person att jag tar fram alla faktorer, alla nyanser, vill se på det från alla sätt och vis. Och en faktor för mig är ju självklart det här med att, ja men han kommer inte kunna programmera mig som en maskin. Det kommer inte bli så liksom. Utan det kommer bli mer dynamiskt fram och tillbaka. Jag är, om man säger så här, man har, om man kollar IQ, EQ.
Eller vi kollar så här, rationellt tänk versus känsla, eller hur? Jag generellt sett från början så är jag en rationell person. Jag är en logisk person, jag är mekanisk, jag tänker matematiskt, jag tänker rationellt. Jag är en IQ-människa generellt sett. Men jag har blivit bättre och bättre med tiden på att läsa rummet, gå på känsla. Du vet, EQ-variabeln liksom. Med det här, hitta känsla, gå på gehör, liksom, följa... Fånga upp det som liksom mellan raderna. Alltså jag vet inte vad jag ska säga. Men mer gehörspel om man säger så. Jag har blivit bättre och bättre på det. Och nu har jag insett att även fast jag är en rationell människa så tror jag generellt sett. Jag tror mer på djuret och instinkten än vad jag tror på det rationella. Och då menar jag, alltså självklart kan det rationella förklara allting. Jag tror bara att vi är inte tillräckligt fucking smarta för att kunna beskriva allting med matematik och fysik. Alltså jag tror bara att alltså, både och. I den optimerade världen där IQ är 1 miljard och EQ är 1 miljard också. Då kommer de två vara exakt samma fucking sak. Men jag tror att vi kan komma... Jag tror att liksom han kommer... Jag tror mycket på känslan. Och... Det kommer inte gå att programmera mig som en fucking maskin. Alright, det är rygg idag. Vi syns inne på gymmet. Börja med... Neutralt grepp pull down. Jag tänker att jag vill egentligen träffa i princip hela ryggen med denna. Men ska man säga den här vinkeln, boom. Så inte framför, inte långt vid sidan utan lite snett. Jag vet inte, jag ska nog hålla käften och bara köra faktiskt. Jag ska nog hålla käften och bara köra så ser ni ju exakt hur jag lyfter. Upp, okej. Okej. Okay. Den kändes bra. Vi kör. Fan blir det. Jag tror vi kör 3 set idag på varje övning. Lite kortare vila. Så det är därför jag faktiskt inte stänger av kameran nu. Utan jag har bara satt upp en ny vinkel. Ser man någonting där? Yes sir. Så kortare vila nu. Mellan varje set. 3 set på varje övning. Och ifall jag behöver lite mer vila. Försöka lägga det mellan övningarna istället. Vad är den rationella anledningen för det? I don't know. Nu kör vi. Den tog bra på lätsen. Kände mycket lätsen där på slutet också. Och det sista så ska man säga, kommer inte bli lika många reps på alla sätten. Kommer inte nå en tydlig failure-punkt vid något av sätten. Utan kan vi säga att jag tränar hårt på alla sätten. Men jag når inte riktigt failure på något av dem. Sista. Jag får 10 bra reps nu så är jag nöjd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. En sista. Fan, någonting kändes instabilt här. Ja, skitsamma. Nästa övning. All right. Den övningen. Good shit. Det är ingen powerövning utan det är en isolerings mind muscle connection övning. Kommer gå fram och tillbaka på den. Alltså höger, vänster. Eller nu börjar jag på vänster. Så vänster, höger. Ingen vila. 3 eller 4 set på varje sida. Vi får se. Vi får se hur långt det känns produktivt. 1, 2. Yeah.
10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. Någonting kändes konstigt där. Någonting pirrar till i nacken. Men det släpper säkert. 15, kom igen nu då, 16, 17, 18, 19 en till. Jag kan säga att om jag inte är pumpad efter denna så kommer det vara jävligt fucking skumt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jag måste ha sovit konstigt på den axeln. Jag måste ha sovit konstigt på den. Okej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, kom igen nu då. 14. Okej. The show must go on. 3. 4. Detta får bli sista. 5. 6. 8. 9. 10. 11. En till. Okej, let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kom igen, en till. Oh, we. Lät sig nu alltså. Lät sig nu. Finns det lätts? Jag tror det. Nästa övning. Det är gymlekos. Ryggdrag heter den. Står det på maskinen så jag kan läsa. Jag gillar denna för att jag känner att jag kan komma in hela vägen ner på lower latsen och insidan. Så om man ser julgranen på ryggen, där man brukar snacka om Christmas tree. Det som gör siluetten, det som är utsidan där. Den delen av latsen. Tycker jag denna träffar helt jäkla utmärkt. Så vi tar en lagom tung vikt. 60. Får bli lagom, vi får se. Jag känner efter första sättet. Och sen 3 sätt på den också. Samma struktur som de andra övningarna. Så inte till failure, men så att det blir utmanande. Sen kort vila och 3 sätt. Okej. Ja, det var lite för tungt. Det var lite för tungt. Vi sänker nästa steg. Och kanske man tänker hur fan kan det ha varit för tungt när jag faktiskt tror den med 10 stycken reps med bra form. Men det är som att när vikten blir en viss tyngd så blir det stelt. Alltså det blir en viss stelhet i lyftet. Och jag gillar inte den stelheten. Det ska man säga, det blir mer ett power utförande än ett bodybuilding utförande när vikten blir för tung.
Så även fast det utifrån såg säkert bra ut och det kändes också bra. Det var bara för taxerande. Även om det... Jag tror inte jag kan sätta fingret på exakt rätt ord. Man kan ju inte sätta fingret på ett ord oavsett. Ord är ju frekvenser liksom. Mannen, quit japping, let's get it. Let's get it. Okej. Okay. Lite lättare vikt nu då. Så ska den kännas. 2, 3. Så ska det kännas. Så ska det kännas. Då har vi ny kameravinkel. Yes, yes, yes. Jag tror att det här med att byta vinkel på kameran är en jävligt bra grej. Bara för att se, alltså se hur det rör sig. Och se muskeln och riktningen på draget och riktningen på muskelfibrerna. Bara få, men det ser tydligare. Jag tror att man tjänar på det. Sista nu på denna. Okej, okay, let's get it. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, kom igen. 10, 11, en till. Shit. Fy fan. Det här är en sån typisk roddövning där man kan träffa helt olika beroende på hur man drar. Alltså om man håller ner armbågarna, om man låter armbågarna gå utåt, hur högt man håller, vart man sitter, lutar man sig framåt, lutar man sig bakåt. Ska man säga, möjligheterna är många. Tanken nu inför draget är att lägga den mitt på ryggen och ut på sidorna. Så draget vi har här. Så jag kommer hålla armbågarna lite mer uppåt. Alltså inte ner, inte tacka ner lätsen. Jag kommer hålla den högre upp och dra här. Och försöka... För mig är det en sån liten grej som jag kan tänka på. Men jag kan dra den mer i mitten av ryggen. Eller dra den mer ute. Alltså längre ut på sidorna. Och den sån sak jag förstår att det är lite mer advanced nivå. Men jag tror ändå att det är värt att jag nämner det, att jag kan faktiskt välja hur långt in eller ut på ryggen jag vill vara i mitt drag. Så, men jag kommer köra draget, sen kommer jag se hur den känns. Och ifall jag känner att den träffar helt annorlunda än vad jag hade tänkt, då kommer jag träna helt annorlunda än vad jag hade tänkt. Jag menar, jag tänker inte använda en hammare för att stoppa in en skruv, eller hur? Utan om jag upptäcker att det här verktyget är en hammare, då kommer jag banka in en spik istället. Alltså idén är att jag kommer använda den här maskinen på det sättet där den kommer göra mest nytta. Okej. Okay. Ja, exakt det jag vill ha. Perfekt jävla träff. Sätt upp en ny kameravinkel. Så där någonting. Very nice. Jag tror jag behöver några sekunder till faktiskt vila. Så ni får höra på mig flåsa i micken. Så jävla osexigt. Okej. Några sekunder till. Sen kör vi nästa. Det känns som att varje övning blir ett clusterset. Okay, let's go. Oof.
Shit. Ja, den känns jävligt bra. Den känns jävligt bra, men nu börjar jag vara lite trött. Oj. Gotta cover that shit up. Gotta cover that shit up. Kör vi en sista vinkel här. Är den too close up? Nej, detta går ändå. Kolla den läten där. Där har vi en lät. Där har vi en lät, mannen. Okej. Sista. Sista på den här. Svettas som en jävla gris alltså. Okej. That's it. That's it. Hur många övningar har jag kört nu? Pulldownen med neutral grepp. Pulloveren, single arm. Lätt pulldown-maskinen, lättdraget. Och denna, det är 4 övningar. 3 set på varje. Det är 12 set. Jag behöver minst 2 övningar till. Helst 3. Okej, så det här är en sån övning som människor som är väldigt tekniska i sin träning inte kommer gilla. För att jag har ingen tydlig motkraft. Alltså om jag ska stå här och jag ska dra denna, så har jag den enda motkraften jag har. Alltså den kabeln kommer dra mig ditåt. Jag behöver en motkraft. Varje kraft har en motkraft. Det är Newtons fucking lagar, eller hur? Motkraften kommer jag behöva generera genom mina fötter här nere. Det är bara jag kommer behöva hålla balans. Jag kommer behöva hålla spänningen genom hela kroppen och låta den gå ut i mina fötter och hålla emot i fötterna fast den drar upp här. Det innebär att jag är väldigt begränsad i hur mycket vikt jag kan ta. Så att progressive overload crowden kommer inte gilla denna. För att jag ändå kommer kunna ta så, man kan inte ta så tunga vikter. Men det är inte så att jag är inne i ett pass nu och tänker köra 20 set och tänker jag progressive overload på varje set. Utan nu går jag in, jag knådar muskeln, jag jobbar med muskeln bra. Och det behöver inte vara den tyngsta jävla vikten alltså. Jag är bara kontakt. Så det är inte en pullover. Men det är inte ett drag mitt i ryggen, utan det är någonstans mitt emellan. Tyngre vikt tror jag fan jag behöver faktiskt. Det var lite gräns, var alltid för lätt. Var fan hade jag den någonstans? Det stoppar mig där. Stopp. Min magkänsla säger att det där är helt perfekt. Okej, så nästa. Och nu snackar vi. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, en till, 14, en till. Jag cover the nipple. Oh my god. Så snuskigt, mannen. Sätt upp en ny vinkel. Ska vi se. Så där är någonting kanske. Tror du att det blir bra? Sista nu då. Fast jag tror nog att det där tror jag nog faktiskt skulle räknas som failure. För att jag ändå kunde dra den hela vägen sista där på slutet. Hela tiden. Cover the nipple.
All right. Denna jäveln. Alla på detta gymmet älskar den. För att den är grym. För att den är grym. Alla älskar denna. Så mitten av ryggen ska jag träffa nu. Inte så mycket lats, utan mer mitten faktiskt. Man kommer få lite grann av både och, men... Men, target, mid-back. Tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton, femton, sexton, sjutton, arton, nitton, en till. Oh, den var fan bra, den var fan clean alltså. Den var clean. Den var jävligt fucking clean. Gud vad den här stringern verkligen, verkligen vill dela OnlyFans content. Okej, då kör vi. Kör vi lite kortare vila. Jag menar 20 reps är rätt mycket, så kortare vila kanske blir 15 då eller någonting. Tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva. Okej, en till. Nu, jag vet inte hur mycket det syns på kameran, men jag svettas nu. En del som är rätt jävla mycket. Okej, en sista jävel nu. En sista, ska jag testa flytta händerna lite grann? Flytta ut händerna, se vart den träffar då. Det var nice, det var en helt annan. Okej, hur många set har jag gjort nu? Vi gjorde pulldownen, sen gjorde vi pulloveren, sen gjorde vi nästa pulldown. Sen körde vi rodden. Sen körde vi den stående med kabeln. Och nu körde vi denna. 6 gånger 3. Det blir 18. 18 set gjorda. Ta den sista övningen så vi kommer över 20. Alltså boom. Mannen. Det händer saker. Egentligen så hade jag velat köra en T-bar. Alltså en sån landmina. Där man stoppar in stången i en landmina på golvet. Och sen så drar man stången mellan benen här. Den är skitbra för att träffa tjockleken. Framförallt på nedre delen av ryggen. Men vi har faktiskt ingen sån på detta gymmet. Vilket är fett synd. Men det är typ det enda som detta gymmet saknas. Eller detta, det och en snedsmiff saknas. Men den snedsmiffen är bara jag som vill ha. Så att det kan man ju glömma bort. Men landminan borde de skaffa i alla fall. De har en T-bar. Som är chest supported. Men jag vill inte köra den. Inte för att den är sämre. Den är bara annorlunda. Så om man har en chest supported T-bar. Då går motkraften in i bröstplattan. Alltså man lägger in motkraften där. Så man drar bakåt. Och motkraften går in i bröstplattan där. Om man kör en T-bar. Med där man står. Och drar mellan benen. Då går motkraften ner genom ryggen. Och sen in i fötterna och in i benen. Och jag har hellre motkraften in i fötterna. Ifall jag vill träffa längre ner på ryggen. Och hålla spänningen där. Medan ifall jag vill träffa mer mitt på och övre ryggen. Då kör jag den gärna in i bröstet. Men det vi gör nu är att vi träffar lågt på tjockleken. Så en low row kan man väl säga. Så de har inte den, så jag kör denna kabelrodden. Så jag tar ett smalt grepp. Jag håller den på den vinkeln så att lillfingren pekar mer inåt. Tummarna lite mer utåt. Jag drar den lågt. Där någonting. Vi kör. Jag tar den vikten som är på från början och pallar inte. Det är 70. 70 borde bli bra. Okej.
Det var nog det är lättare vikt än vad jag brukar ta i denna, men det var ändå tyngre för att jag brukar inte köra så här mycket volym. Så för er som inte är med, så kör jag en högvolymsperiod nu i min träning. Och det är såklart då att man får balansera ut det med vilka vikter man använder. Och den balansen kan vara svår, för att många är lite antingen eller i mindsetet. Och ifall man då ska höja volymen, men man skruvar ner intensiteten till noll, så kommer resultatet bli att berget sätt inte gör ett jävla skit. Så man måste verkligen kunna den där balansen. För många så är det nog smartare att bara fucking maxa varje sätt och sen anpassa volymen därefter. Alltså träna till failure alltid och sen anpassa volymen så man kan återhämta sig. Men om man är lite mer, har lite mer finkänsla, så kan man reglera och inte köra alla sätt till failure. Ta medeltunga vikter istället och öka volymen periodvis, så som jag gör nu till exempel. Vi sänker denna rätt jäkla mycket faktiskt och kör dagens sista. Och där ja. Nio. Tio. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, kom igen, 19 en till. Oh jävel. Oh, där kom erektorerna in. Satan, där kom erektorerna in. All right, jag tänker att vi kan ju avsluta med en liten pumpcheck och kolla hur det ligger till. Om jag fick lite pump i ryggen eller inte. Det är ju på ryggen också som jag håller mitt fett. Det är värt att nämna att det är mest fett på nedre ryggen, kärleksantagen där. Så har det inte varit förut faktiskt. Utan kroppen har uppenbarligen placerat om fettet lite grann, så att nu har jag nog mindre fett på benen och mer fett på ryggen än vad jag haft förut. Så the body works in mysterious ways. Ja, vi tar och checkar ryggen hur det ser ut. Sätter jag er där. Tack för att du kollade på dagens video. Vi ses nästa. Kör en liten sneak peek.